Saturday Vlog. God dag, alla barn! Hänt i veckan, yeah. I måndag så var jag i skolan och fick en svensk uppgift som jag tydligen måste göra för att få börja tvåan. Jag ska hålla ett hyllningstal nu på måndag till någonting som jag väljer själv. Och sen efter det så har jag ingen skola kvar. Och då är det sommarlov, sommarlov! Det där var jättetöntigt. I onsdags hade jag, min kusin, min kompis och min brorsa en av våra berömda spelkvällar. Fast vi spelade typ ingenting, typ bara Minecraft, lite grann. Fast ja, om man ens kan kalla det att vi spelade det, för vi spelade knappt. Vi brukar alltid liksom spela typ Mario Party och Mario Kart. Men jag har bara Mario Party 9 just nu och det suger verkligen. Det är inte alls som de Mario Party vi har spelat förut. Alltså det är helt annorlunda ifrån själva originalkonceptet. Så den här gången blev det inget Mario Party, men jag ska försöka köpa 8:an till nästa spelkväll. För den har jag sett att den har det vanliga konceptet. Fast jag gillar liksom de första Mario Party bäst. Funderingar. En sak som jag har märkt är att så fort man gör någonting kreativt så kommer det alltid någon och säger: ah, du är wannabe den. Till exempel det här med vloggande. I år har jag märkt att folk går omkring, inte bara på mina videos utan på andra vloggares också, och skriver: ah, du är wannabe William Spets. Och jag menar, va? Visst, William är asbra och allt sånt och har säkert inspirerat många att börja vlogga. Men det betyder inte att man är wannabe. När jag började rappa fick jag även höra att jag var wannabe Eminem. Jag fattar bara inte liksom. Och William, jag lånar ditt namn till rubriken, är det lugnt? Thanks bro, ow you want. Pinigt! Veckans pinsamma kommentar kommer ifrån användaren Love, not is love, som skrev så här. Det var typ 3 år sedan. Jag skulle gå på toa. Efter en stund började jag sjunga jättehögt på toaletten och jag satt kvar i minst 20 minuter och bara sjöng. När jag var klar och öppnade, då satt hela min klass på golvet och hade samling utanför och självklart började alla avsgarva. Jag blev röd som en tomat i ansiktet. Pinsamt! Skriv en pinsam kommentar här nere eller skicka ett pinsamt videosvar. Ni kan resten, okej, bra. Så kommer ni med i nästa lördagsvlogg om ni har tur. Så säger jag inte riktigt. Hur som helst, om ni är pinsamma nog så kommer ni med i min nästa lördagsvlogg. Veckans frågestund. Här kommer veckans 5 frågor och... wait for it. Wait. Så, vilket musikprogram använder du och är det enkelt att använda för till exempel nybörjare? Alltså, jag använder 2 program och det ena heter Pro Tools och det är där jag liksom gör min musik. Liksom, jag spelar in och gör mina beats och så. Och sen använder jag Logic till att mastra, men jag är ganska ny på att mastra sådär, så det är inte så jättebra, men det låter ju bättre än en mix liksom. Och både Pro Tools och Logic är nog inte så nybörjarvänliga, tycker inte jag i alla fall. Det finns andra som tycker annorlunda, men ja, plus att de kostar ju pengar också, så jag tycker inte en nybörjare ska köpa dem. Om du inte är säker på vad du gör, liksom. Men ett tips är att ladda ner en demo på typ FL Studio eller någonting. Och börja med det, om du är ny på musik och så. Det var mitt tips! Du gillar ju Pokémon. Vad tycker du om Digimon? Alltså, jag har aldrig riktigt fastnat för Digimon. När jag var liten tyckte jag att det var mest en rip-off av Pokémon. Lite grann.
men lite sämre, eftersom att, vad fan, jag bara, vad fan, de går inte in i sina bollar. Och de har inte ens bollar. Innan Digimon hade släppts, eller hade kommit ut på tv, så började alla på dagis prata om det så här, när jag gick på dagis. Och vi var så här inne, och att det skulle vara ungefär som Pokémon och så här, fast lite annorlunda. Så jag ritade faktiskt Digimon innan det hade kommit ut ens. Och då ritade jag liksom upp- och nervända pokébollar som skulle vara Digimon-bollar. Random, eftersom att när en pokéboll vänds upp och ner så är det ju fortfarande en pokéboll. Varför berättar jag det här? Men Digimon är ganska häftigt på sitt sätt ändå, liksom. Särskilt filmen. Jag tror det är den första filmen, kanske. Eller någonting. Den älskade jag när jag var liten. Den var cool och grym och spännande. Lite läskig. Kan du visa din ring? Av det jag sett av den tycker jag att den är ascool. Alla typ vet att Nicki Minaj och Lil Kim hatar varandra. Men vem gillar du mest? Alltså, svår fråga. Men jag vet inte riktigt. Alltså, Lil Kim är ju liksom classic. Det känns som att hon har varit med från början, liksom. Och så, för det har hon väl, tror jag. Hon är verkligen så här. Hon känns inte mainstream. Det känns Nicki Minaj. Fast ändå så tycker jag att Nicki Minaj har ett jävligt coolt sätt att rappa på. Så jag vet inte. Svårt att välja. Nej, det går inte. Jag kan inte. Vilka intressen har du haft genom livets gång? Brr. Nu ska vi se. När jag var liten så älskade jag tåg. Så jag hade en massa så här tågbanor, ni vet, så här träräls och sådana där, och tåg som jag körde runt med. För att, jag vet inte, det bara blev liksom min grej när jag var liten, och jag älskade tåg, och jag ville bli tågchaufför, och heter den så? Tågpilot? Nej, chaufför heter den nog. jag bet mig själv i tungan. Och sen när jag blev lite äldre så blev det liksom tv-spel och sådär. Jag spelade mycket tv-spel och så, Mario till exempel. Det var väl mina intressen då. Och sen när jag blev ännu lite äldre, alltså typ, när då? 2006, när det var fotbolls-VM. Första fotbolls-VM jag såg. Så blev jag intresserad av fotboll på grund av fotbolls-VM. Så jag gjorde ett eget lag och en egen liga. Och höll på med det typ 2 år eller något. Och 2006 plus 2 är ju 2008. Och 2008 började jag med musik. Och håller fortfarande på. Ja. Och sen 2010 blev det liksom videobloggning. Så ja, det har varit mina intressen, tror jag. Jag gillar ju, alltså jag har många intressen. Jag gillar spel och tv-spel och sådär fortfarande, och inte så mycket fotboll kanske, men tycker det är kul att se Sverige-matcher och så. Men vem tycker inte det? Innan vi slutar vill jag bara säga det här. Många av er har frågat om min Skype och så, men den är privat, hörni. Jag använder den bara till kompisar och så. Men jag skapade nyss en ny Skype som är för er, som heter Public Philip Winter. Här står den, så att ni inte stavar fel. Ni kan adda den om ni vill. Jag kommer inte kanske vara inne så där as mycket, men den får ni adda. Ni har också frågat om jag har Instagram, även fast jag redan har sagt det i en video att jag faktiskt har det. Men för er som inte visste så heter jag Philip Winter GC. Tills vi ses igen, ha det fett bra!